Hjärtligt välkomna till Hyltrevyns 15:e år, får man säga, inte 15:e föreställning, men den 15:e upplagan av Hyltrevyn. Nu är det så att vi har någonting vi måste meddela innan vi börjar. Jag träffade Tolike Svensson ute i foajén här, och hon är en av dem som kämpar ganska aktivt för kulturen i det här samhället. Och hon sa att nu vill jag inte se någon spektakel, sa hon. Så ni som väntar er bensprattel och sånt här, ni kommer inte få se det, utan vi ska börja med ett socialrealistiskt drama. Och så börjar själva revyn sen i andra akten istället, för er som hade kommit hit för revyns skull. Men och för att höja det här kulturella värdet lite grann, så tänkte jag börja läsa en dikt. För att på så sätt komma in i det här handlingen som sen kommer att utspela sig. Den är skriven av Tage Danielsson, ska jag säga också. Den går så här. BB, GB, TV. IQ, AB, BA, BC, C, TV. FF, LP, EP, CD. SSU, RFSU, TV. VPL, OP. HBAB, LO, ABF, TV. HBAB, PR, TCO, DN, TV. HBAB, VD, SAF, SVD, TV. ATP, KDS, TV. PRO, GB, TV. TV, TV. Och där är vi nu när vi börjar årets revy. Hjärtligt välkomna. Titta på den lite senare.
Forsberg bor här. I Hulten? Ja, du förstår. Man kan se Nilen. Du vet inte lugnt jag får en avgivning. Ja, hej med. Vi ska nog klara oss här trots personalen. Ligg nu bara tyst och still så länge. Är hon inte heller redigt kloka? Vad menar ni? Jag menar, låtsas hon med? Nej, vadå låtsas? Ja, men man var ju tvungen att vara lite konstigare för att bo här. Annars skulle man ha hemvårdare, sa de till mig. Jag tänkte jag får bli lite senile då. Är ni inte senil? Nej, tusan heller. Men det var ju den enda sjukdom jag kunde stava till. Jag hade först tänkt att ta något fint på latin. Ja, men har man bara 3 år i folkskola så går ju inte det. Själv har jag ässe någon vedir i knäna. Ni hade vad då för något, sa ni? Esse non videri, det betyder verka men inte synas. Det har jag i knäna. Och vända bort det! Jag tyckte väskan var det på sig. Jag är nog lite sjukare ändå. Bryr inte om det. Du får ligga tyst en stund till. Det är inte märkt ännu. Så ska du få något att dricka sen. Har hon tagit med en katt? Jag tål inte katter. Det kliar i hårbotten då. Åh, vad skit! Nej, det är ingen katt. Det är Albert. Min man. Ja, men jag trodde han var död. Ja, det tror de på det sociala med. Man var ju tvungen till att vara ensamstående för att få ett rum här. Så då fick det ju bli så. Ja, vi kunde ju inte bo kvar i stugan. Varför kunde ni inte det då? Nej, det blir vi ju till tyska turister genom Hyltebostadsförsorg. Man måste ju dryga ut pensionen. Jaha, jag förstår. Tänk om de andra tanterna som bor här får reda på att... Tror du de skulle spalla för personalen då? Nej, men det skulle ju bli ett sånt evigt rännande här då. Jag ska ta hand om det så fort det blir mörkt. Goddag, Guds frid, mina damer. Alla är vid Herrens land. Det är inte söndag idag. Det var ju pastorn här. Det är så att vi kommer från underhållningsavdelningen i stiftet. Vi åker runt till de gamla i kommunerna och bibringar lite andlig spis. Så det var det de talade om när de sa att alla skulle få spis på rummet. Mina damer, min kära hustru och jag, vi skulle gärna vilja sjunga en visa till tröst. Så säljer vi bingolotter också. Ja, så stödjer vi samtidigt kyrkans ungdom. Åh, så trevligt ni bor. Tänk vad kommunen är givmild. Hur ofta är det sånt här? Ja, då och då. Det kallas för kultur på hemmet. Ja, oftast är det någon dragspelare. Eller också är det pastorn som ställer gåtor som vi ska gissa på. Men, se här, det här blir en bra scen. Nej, nu kör vi igång. Vi har så mycket evenemang idag. Kan pastor ta ett ord? Det är saligare att giva än att taga, min son. Ja, då får jag väl ta ton själv då. Bingolotten vill att falla. Efter guld vi söker alla. Några av oss hade lyckats sig. Men många blev nog inte nöjd. Var och en av oss kan vinna. Han bjuder på Per
bära glädje barnen. Sen sitter mina brickor på med chips och spelar lotto, vet en krav och tips. Det spelas överallt i varje brå, för lördags nöje det är bingo. Yeah.
man måste ju snåla på sin ekonomi. Ja, det börjar vi ju bli riktigt duktiga på. Vem är jag ska äta med landstingsstyrelsen? De äter på Karins krog. Tjuv här. Ja, men det är tjuvarna i Hylte, de tar sig alltid in eller ut genom fönsterna. Ja, även på polisstationen ju. Har du hänt? Nu ska vi se var de gamla har gömt sina juveler. Ja, några pengar. Förvarar de väl inte i madrassen? De litar väl inte på personalen. Men se där, vilken intressant väska. Den ska vi ta oss en närmare titt på. Lite senare. Jag ser att ni lider av en fruktansvärd
imponerande hårväxt. Syster, skriv upp en hel vaxning av framsidan. Bara i ansiktet väl? Ja, naturligtvis. Hon ser en peruk. Hon är ju nästan flinskaruk. Men det är inte fru Pettersson. Ja, bara nej. Men det blir när som helst. Blir hon fru Pettersson när som helst? Ja, hon är en sån där inga trollkär. Det är det som är underhållningar. Vips bara så blir hon fru Pettersson. Det verkar intressant att titta på. Du är fru Forsberg så ni vill jag notera det. Notera vad du vill. Jag vill ändå se hur hon gör. Vad är det som sticker upp på stöden där? Ja, det är min kofot. Kofot? Nå, så länge hon inte repar paketet får hon ha vilka fötter hon vill. Ser du något fötter som dåligt? Det vet inte jag. Syster, skriv upp en synkontroll. Hon behöver nya glasögon. Nå, visitation slut. Utgå. Nu går jag. Inte ut. Tror ni att deras personal här springer och letar efter alla bortsprungna gamla som rädd i korridoren och letar efter sin säng? Du stannar här. Ja, och sen
sen kommunen la ut terapin i privat regi, så har det blivit så här. Och de jobbar på McDonalds annars. Jaha, ja, då är de vana vid snabbmål. Nej, nu måste jag skynda mig och hitta Albert innan han blir hungrig. Ja, men då lägger jag mig på sängen så länge. Jag vet jag klänningar. Men jag förstår inte redigt hur det gick till. Med den ena försvann och Pettersson ska döka upp. Nej, den hänger inte där. Och jag vet att jag hade den när Dr. Bergman skulle tofsa på mig. Det kanske hängde in en fel. Ja,
Ja, demokratskatten. Ja, ja, just hon. Hon redan vart här. Ja, de stickar så fort de kan. Sticker inte det väl? Men hur blir det nu med detta här ringa EU då? Med EU? Ja, det blir det som det blir med det. Vi skulle ställt upp i detta här ringa EU-valet ändå, med all den erfarenheten vi har. Du var ju sådana här tyska lärare en gång i tiden. Very much for the svenska språket. Thank you very much. Thank you very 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 much. Thank you very much for the Brüssel broken. Thank you very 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 much. Thank you very much for the Praga gurka. Thank you very much. Thank you very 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 much. Thank you very much for the lilla gurka. Thank you very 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 much. Thank you very much for the fria kulle. Thank you very much. Thank you very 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 much. Thank you very much for the EU's skulle. Thank you very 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 much. Thank you very much for the sprack. Thank you very much, thank you very, very, very much. Thank you very much for Chirac. Thank you very, very, very much. Sverige, Sverige, bäst I världen. Bonden mäter sina järn. Thank you very much for vår svenska skatt, för vår sommarnatt, för folkens park, för era knall. Jag tänkte på en annan sak att komma vidare i den här historien, så jag tänkte, jag har suttit åt här och funderat här
får man in hyre då? Ja, det är den saken vi har vi redan tänkt på. Innan vi funderar på att ta ut hyre i alla fall. För säkerhets skull. Ja, vi börjar riva det redan idag. Idag? Men vi har inte fått någon information. Nej, men då kan vi inte göra. Vad ska vi då ta vägen? Nu förstår ni det är så här att det... Att det bokbussen är ledig. Ja, den har färdtjänsten köpt in. Ja, så ni kan ju utreda er på se en hel del av den här kommunen i framtiden. Ska vi åka runt resten av livet? Eller för då ska vi se att pensionärsresorna har ju ökat nästan. Ja, det är nog för att man köpt in sig där buss. Vi tog dem hela vägen. Jaha, det kan man se hur välfödssamhället raseras inför en köpbom. Ni skulle tagit en pensionsförsäkring som jag har gjort. Det var ju det vi trodde vi gjorde när vi byggde upp det här samhället. Men vad ska det bli på den här platsen idag? Ja, först hade vi tänkt anlägga en parkeringsplats här åt kommunens tjänstebilar. Ja, de är ju rätt många. Men sen kom jag på den fina lilla idén att vi sår havre. Ja, och så nästa år så skiter vi det. För då får vi bidrag från EUs jordbruksstöd för att låta marken ligga i träda. Vad vill ni det? Ja, det är inte mycket att göra åt. Men Albert, du måste väl protestera? Ja, jag finns ju inte ens. Ja, hon med hon fru Forsberg, hon kan få bo i brygghuset. Ja, hon kan. Här finns inte mer att hämta. Oh, jo, lite till ska man väl kunna suga ur den här markbiten. Ja, jag älskar att jobba inom den kommunala verksamhetssektorn. Vi kanske skulle kunna anställa en chef som har hand om den typen av mark som vi har här. Jag har en svår som skulle passa sektorn. Yeah.
fastnat med sin hjärna. I en konungsburk han sitter fast. Lille prinsen tittar på sin stjärna. Det här är
Jag har till exempel.
fraktas vi som kolin fraktas vi. 150 mil och sedan slaktas vi. Så vi ska man förstå om vi blir hasklar då? Det är ju inget att fundera på. Och fastän så normal den blir för Gerrit Strahl. För de har skurit ner sin egen personal. När vintern förr har slut, ja då kunde man gå ut. Det sol och fågel sång och man betar dagen lång. Då var det frid och fröjd, då kunde man vara nöjd. Då var man fri och slapp och stå för törn. Nu står man i ett pås, ja året om gunås. Och lite som man håller på förgås. Och till och med klass. Om maten saknar klass. Man blir så jävla stäst på all melass. EU-politik och ingen är så lik. Nu hinner man att dö innan man blir ett riktigt liv. Och båten slumpar huvudet av i maten. Nu får huvudet av i djurtransporten. Även sexuellt så var det bättre sen. Frågan är erotik. Nu handlar allting om teknik. Då blir brunsten släckt, lindeligt och fräckt av en tjur varje gång man blir betäckt. Men nu är väl tider kärlek så perfekt att man kan nära på bli helt fri. Och dagens kultisör är en icke amatör. Den tänder på en blek i seminar. Den var ju det så långt bort. Låt för freden det är. Men varför då? Jag kan inte förstå. Ingen vill ha vårt vin. De kallar mig för ett odelat svin. Liten osalig bomb, ingen skada den gör. Inte mycket man ser, inte mycket man hör. Och den ö som vi valt passar på alla vis. Och den ligger så fin, lagom långt från Paris. Nej, åter nej, nej. Jag ångrar ingenting. Alla de människor som bryr sig om stoppar jag i en bomb. Kom inte hit med splittring och splitt. Jag är ny kejsare. Föningar måste bli snällare. Han Saddam Hussein ringde till mig en dag efter FNs kontroll och till mig detta sa: jag kan erbjuda dig några bomber med kraft. Och då slog jag ju till, kände allt som han haft. Så jag kan bli den jag drömt jag ska bli, liksom han Napoleon. Bli en man så de vänder sig om. De som tar ton ska få känna min kanon. Och jag har som ni vill drabbas utav storhets vansinnighet. Jag tror jag går fram och ställer mig här.
ni luktar. Är det sån där jag har sett på reklam TV Axe? Det har vi fått i våran telefon nu förresten. Fast det luktar inte bättre ändå. Är det Jallan och sån hans, vet ni? Ja, Jalle, ja! Han har blivit en diva. Han har blivit skådespelare, tror han, en riktig diva. Han har varit med i Sofie Slätts hembygdsspel. Vilken succé han gjorde där. Han hade egentligen bara en enda replik, men vilken succé det blev. Det var så här, förstod han skulle komma in då på scenen med en ros i sin hand. Och så skulle han lukta på den. Och så skulle han säga, det luktar kvinna. Och vilka applåder det blev. Det var så nervositet och så hade han glömt ta med sig rosen in nämligen. Nej, det var bara som jag hittade på. Det är så, förstår ni, att Värnamo Nyheter tycker det är för lite snusk i den här revyn. Så jag tänkte jag får ta en snusk. Jag har läst den i året runt. 1971, så den är gammal, visst. Men det var ju några som inte hade läst den, hörde jag. Nej, vad jag skulle säga var att han har blivit imitatör. Mm. Han har blivit Sofie Slätts Bosse Parnevik. Bäst är han Herman Fogelholk. Det är han ingenting begriper. Så ser han ut. Tackar mina domare, tack så mycket, tackar. Kom nu hit och ställ dig här fram och obäcka detta där bakom. Snälla, här fram. Kom hit nu. Tror du att jag vågar gå ut och ställa mig där? Tänk om de rusar upp och sliter hårlockarna av mig. Ingen fara, du har ju mer hår under näsan än vad du har på huvudet. Så ingen fara, snälla henne. Flicke, jag vill bara uppmana er att ni försöker inte rusa upp och rycka av mig mustaschen. För att jag är förkyld idag, va? Det gäller Åman också förresten. Ja. Ja, det är... Så, men vill ni se några imitationer kanske? Ja. Ja. Ta den med fogelholken, ta den med fogelholken, den gör han bra. Kan du inte vara tyst? Gå och ställ dig i ett hörn här på scenen någonstans. Assistenter, de ska bara stå vid sidan om och vara vackra. Så fina. Jag står här. Kan de stå? Jag står här. Ja. Din mun svarar nej, nej, nej. Men dina ögon svarar ja. Det var väl bra, va? Ja. Det var min berömda imitation av Göran Persson. Ja, annars ägnar jag mig mest åt lokala kändisar. Ta gamla fröken Bergström, henne kan du ta. Det är väl ingen som vet vem fröken Bergström är här. Nej, då tänkte jag, då hör de inte skillnaden så, det tyckte jag var bra. Nej, jag tar den här istället. Peter Jonasson, moderat suppleant i kommunfullmäktige. Är det nu jag ska rösta ja? Jädra, nu blev det fel igen! Ja. Ha en till här! Den spanska räven rev en annan räv! Det vet jag, det var Hyltebostäder, det såg jag förra akten. Då kom det ju vara Hyltebostäder, de rev och så gjorde de. Det är Hyltebostäder, det var bra gjort! Man kan väl inte imitera Hyltebostäder? Det där riper du väl. Det var Jarl Kulle. Han är väl ingen lokal kändis? Är inte han gift med Flora uppe i Nittebo då? Nej, du är sämre än en hypokondriker. Men en hypokondriker kan väl inte imitera? Ingen som sagt. Nu gör vi så här. Nu tar vi och jag ordnar ett led här och så skriver vi autografer. Nej. Gör det som du börjar här. Nej, och så... du skriver inte. Han har skrivit två för mycket. Kommer du ihåg det? Två. Först skrev han på som borgesman till Hyltebostäder. Och sen som inneboende i konstnärsbyn. Nu skriver du inte på när han skriver. Det var, det var ju autografer, säger jag. Varför jag är berömd? Jag har imiterat Nordman. Med nyckel här på allt. Det var när han var tandläkare. Skrek han så, det gör ont men går en ord. Jag kan imitera
15-åringar också på Unnarydsfestivalen. Hur gör du det? Jag dricker pilsner. Jag tror det blir mer virilitet i stället. Jag måste berätta att jag kan imitera Robert Redford också. Det vill jag se. Nu är det ju så att jag kan ju ingen engelska. Det är ju mer till utseendet, jag lik honom. Men det är kanske inte så mycket att stå efter. Ska vi inte ta våran dubbelimitation? Ja, så du menar den med kommunrådsparet, Sonja och Willy? Då är det jag som ska vara Sonja ifall ni undrar. Kanske! Vill du vara med? Ja, jag tänkte att du börjar. Jag tar ju... Du kan ju inte det här, förstår du? Måste... Kanske eventuellt om det går under förutsättning att... Ja, men visst inte! Möjligtvis man kan tänka sig... Jaså! Kvällen kan man ta med sig den i sängen. Ja, vi är så roliga. Så spirituella. Ja, vi
in henne då så får vi höra vad hon säger. Du börjar likna lite grejer. Orkestern var
verkar bekant. Ja, men ser du inte, det är ju din egen dotter. Hon måste komma ner med några bingolotter. Men skicka henne, det här är ju katastrof. Ja, men jag trodde hon låg hemma och sov. För sent, prinsen är redan kär. Vem är du, vad gör du här? Jag är här för att fullborda drömmen. Ja, jag blir så här så att klänningen spricker snart i sömmen. Så vacker hon är. Som hämtar du Melrose Place. Ja, eller Baywatch. Jag tycker hon har Pamela Andersons face. Och hela kvällen dansade du unga styr. Ja, men gör något då. Och gör det nu. Tänk, du har inte ens tittat på mina skor. Prinsen har inte ens frågat vad jag gjort. Dagens sändning från balen sponsras av Färnumakarna. Nyckeln till sin masta. Finns inte det verkligen i klistret? Jag får inga bildregistret. Prinsen har förkunnat sitt val inför världspressen. Han gifte sig med den person med den adressen som passar in på ägaren av Masta 323. Det tror jag vet vem det är. Varför köpte jag en Mercedes? Det ska visst vara en panst i år. Här kommer de. Ner för allta gången de går. Min drömbrud fått. Så kan lyckan bli din. Köp du också en bingolott. Hon var röd både inni och utan på huvudet. Hon hette Mona men kallades allmänt för Rödluva. En dag skickade partiledare Ingvar iväg Mona till mormor som bodde i servicehemmet. Med sig fick hon ett enkelrum och en påse värdighet. Men gå raka vägen till mormor, sa Ingvar, och ta ingen omväg över NK. Men när Mona gick där i staden och såg all neon som blinkade över affärerna, så tänkte hon, en liten titt kan väl inte skada. Och så fastnade hon framför ett skyltfönster med damskor. Sådana skulle inte vara dumt att ha på sig när det dans på Rosenbad, tänkte Rödluvan. Just då kom den varg ifrån Expressen. Vad tänker du på, sa vargen. Jag tänker på när jag blir statsminister och är på Rosenbad, sa Rödluvan som fortfarande var i drömmarnas värld. Det tyckte inte Expressen vargen om. Och förlåt, sa Mona och rånar som blev ännu rödare tidigare. Jag sa fel, jag ska till mormor. Ja, men sa Expressen vargen, behöver du inte nya skor då? Jo, nog vill jag, sa Rödluvan, men jag har inga pengar. Men du har väl kontokort som alla andra statsråd, sa Expressen vargen. Jo, sa Rödluvan, men jag brukar glömma att betala tillbaka. Ja, men då ska jag påminna dig om det, sa Expressen vargen. Jag kan skriva i tidningen när det är dags för dig att betala tillbaka. Det tyckte Rödluvan var en bra idé. Och fort som en enmansutredning så smet hon in på NK:s. Trots att
Ingvar hade varnat henne för denna kapitalismens högborg. Under tiden åkte vargen med fotograf och anteckningsblock till servicehemmet och klädde ut sig till en glad pensionär. När så rödluvan kom fram vid lamra med present och paket så kände hon inte igen vargen. Det var väldigt vad stora kassar du har, sa vargen. Det är för att jag har varit och handlat skor, sa rödluvan. Det var väldigt vad mycket pengar det måste ha kostat, sa vargen. Nej, jag betalade med kontokort, sa rödluvan. Men vilka stora problem du kommer att få när jag skriver om detta i tidningen, sa vargen. Då rodnade hon en gång till och blev ännu rödare. Och fotografen, han fotograferade allt vad blixtaggregatet. Nu brukar ju skovaktare Ingvar komma och rädda mormor och rödluvan. Men han hade redan meddelat att han skulle avgå så han ville inte lägga sig i den här gången. Och rödluvan, jag som nu för tiden trodde att hon inte hette Mona längre utan att hon hette Lona. Hon grät och grät och grät så ja, läsarna visste inte vad de skulle tro. Men rödluvan, hon åkte ut i kulissen och man började leta efter en ny statsministerkandidat. En som varken var intresserad av skor eller sitt utseende. Och nu tror jag att man har hittat det. Men det är en helt annan saga.